Och här sitter Gunnar Mossberg, den första vice ordförande i kommunen. Och där sitter Per Sjödin, som är andra vice ordförande i kulturfunktionen. Så vi har hela presidiet här. Sen är det några andra politiker också i oppositionen, eller halvoppositionen, vad vi ska kalla vissa. Tack för inbjudan, fantastiskt. Jag måste också säga att jag blev så glad när jag såg IKs och IK här framme. Jag har ju jobbat 10 år som högstadielärare på uppgårdsskolan där alla elever ju var med i SKO och IK och spelade fotboll och hockey. Det är ju 20 år sedan och då var man, ja, man hörde ett och annat och sådär. Och sen har jag jobbat nu i 7-8 år på Träkvista skola där alla nästan med i IK. Och jag har ju sett en väldigt positiv, långsam och så explosionsartad kan man säga nästan de sista åren det här med samarbete. Det är ju fantastiskt. Vi måste tänka på att klubbarna vill väl, vi från politiken vill väl och tjänstemännen vill väl. Så det är samverkan som gäller. Och sådana, nu dels så är det globalt, det är också 17. Föreningarna har varit lite mer på hugget om man säger så. Jag har träffat 4 av de större föreningarna här sedan i mars och sådär. Och önskelistan är lång kan man ju säga. Men där är det också så samverkan. Det är fantastiskt att klubbarna, ni kollar nu, allmänna arvsfonden. Nu kan kommunen till och med vara med och söka. Stockholmsidrotten, ni liksom, Niklas, mycket det här med att tänka liksom, nu gör vi det här ihop och vi kan komma på finansieringslösningar, det är jätteviktigt. Och tack för er fantastiska verksamhet också som ni gör, alla hundratals ledare. Sen är ju vårt uppdrag i nämnden, det är faktiskt barn och ungas fritid, det måste man komma ihåg. Och det är inte bara idrott, det är kulturskola, det är fritidsgårdar och det är bibliotek och allt möjligt. Och även de barn och ungdomar som inte engagerar sig i en klubb. För när vi gjorde vår sista kultur- och fritidsvårdundersökning, det var ett par år sedan. Vi gör det varannan, vad tror du? Då ser man ju ett trendbrott som både kanske är lite bra eller dåligt för man ser det. Det är ju att framförallt sen med flickorna, de idrottar ju jättemycket. Men de gör det på egen hand på gymmet. De använder de här gymmen, utegymmen som nu finns på Södra, och Ekeboråsparken och Stenhamn och lite olika ställen och springspår och allt sånt där. Så det är, ja, inte helt lätt alltid att få ihop det. Och jag tycker det är fantastiskt nu att ni har gått ihop alla de här föreningarna. Nu har ju vi en jättebra. Nu fick jag det för tycker fredags här, så jag har inte lusläst de här 23 sidorna. Men det är ju kanonbra, för nu kommer ju vi i höst gå in en bit på 2019. Vi måste läsa in någonting. Att revidera då, eller från 2011-12, riktlinjer för idrott och fysisk aktivitet. Ish, samma som idrottspolitiskt program. Men nu har vi ju ett program att utgå ifrån som vi nu från politiken kikar på. Och sen kanske i samråd, dialog med medborgarna och sådär också. Och så försöker vi komma 2019 till ett nytt, vad det nu kallas, riktlinjer för idrottsfysiktning eller idrottsfysiktning. Sen är det ju väldigt mycket som är lite på gång här nu också. Det vet ju ni kanske att jag tittar på de större klubbarna, Ekeby, IK, SK, MASS. Jag har inte varit ordförande så länge i nämnden, 1,5 år. Och så tänkte jag att det kan, vi är ju fritidspolitiker alla utom maten med vår kommun. Så att man vill försöka sätta sig in i saker och ting. Och då liksom driftavtal och sådär. Och så försökte jag prata med någon om bara MASS. Och jag la ner efter 5 minuter och Ekeby och SK lite också. Lite spretigt, gammaldags och ta tag i det här och göra ett bra arbete så att vi nästa år kan ha moderna bra avtal. Och det kommer nog att bli lite grisigt såklart från båda sidorna. Och det får nog bli också, men vi måste se över det här. Och, men i samverkan, jag tror att jag inte har träffats i veckan, några klubbar redan tror jag. Jag får fått en dragning sen, kanske från båda håll. Jag är ju stor i lärare så ska man ta från olika källor. Bra i valtider och göra det också på Facebook och sådär. Jag är jätteglad också att vi har kunnat stärka kontoret. Alltså,